Stol nummer 6 i Skellefteå museums stolsutställning är en pinnstol. Vår älskade stol. En stol som har levt från 1800-talet och lever fortfarande idag. Jag gissar att jättemånga av er har suttit på en och kanske har en som ni har ärvt, eller så kanske ni har köpt en ny. Pinnstolen var den första, kan man nog säga, industritillverkade stolen. Den är också svarvad, eller den har många svarvade detaljer. Förut så har man ju sågat, man har täljt, men nu har man alltså börjat svarva. Och den här stolen är ju tillverkad för att kunna produceras i stora mängder, och den användes också av framförallt kanske allmogen, och när de fick möjligheter med industrialismen att köpa möbler. Förut så hade man ju bäst haft hemproducerade. Svarven var någonting som fanns inom adeln och kungahusen på 1600-talet, kan vi säga. Men den blev då vanlig på 1800-talets mitt och slut, även i vanligare hem och hantverk och industri, som sagt. Den här stolen är som sagt jättefin, tycker jag. Det här är en av mina favoriter i den här utställningen. Den har en sån fantastisk patina, men den har också såna underbara former. Den är sadelformad, som det heter. Man kan se att det är en liten upphöjning här, som man sätter sig med skinkorna, så passar de precis. Sen har den, som många andra tidigare stolar, också ett H-kryss för att hålla ihop. Och den är tappad, så det finns alltså inga spikar i den här stolen heller. Det varierar lite grann hur många pinnar man har. Ursprungsmodellen kom egentligen ifrån England och kallades för Windsor-stol. Men den här har en böjning som gör att jag tror att den är inte så tidig. Utan den här stolen kan vara tillverkad kanske i början på 1900-talet. Den är ommålad, men jag tror faktiskt att den har varit brun från början. Berättelsen om den här stolen, den är inte så lång. Den hamnade till slut i en sommarstuga hos en Skelleftebo, men jag tror faktiskt att hon hade ärvt den av sina föräldrar.